Första frågan då, vilka tror du vinner EM? Det är ju dags nu, helgen sätter igång här. Jag tror på Portugal faktiskt. Hur kommer det sig då? Jag har alltid gillat deras passningsspel. Så de har riktigt bra individuella spelare också så, som kan avgöra matcher. Jag tror att Tyskland vinner EM. Varför? De är stabila bakåt och sen så har de även ett bra offensiv och stabila helt enkelt. Jag tror Italien går hela vägen faktiskt. Varför tror du på dem? Ja, för det första har de ju, de vann ju VM senast och de har ett riktigt starkt lag. De har spelat tillsammans länge och de har många spelare som har varit i mycket bra form i Serie A. Till exempel Del Piero och andra inte nämnda. Spanien. Varför? Det är deras tur. De har haft otur nu med många mästerskap och nu har de fantastisk offensiv och så. Bara försvarsspelet funkar så kommer de vinna. Sverige, hur ser du på deras möjligheter? Ja, alltså, de är ganska goda om alla spelare presterar, alltså, optimalt om man säger så. Men jag tror de går vidare från gruppen men sen att de åker ut i åttondelen. Det blir åttondel då direkt. Ja. Kvarten, ja, okej. Jag tror de vinner kommer vidare i gruppen så åker de inte kvartsfinalen. Om jag ska vara riktigt ärlig så hoppas jag att de går riktigt långt i turneringen. Men ja, det kommer bli tufft att klara gruppen. Om de klarar gruppen så tror jag det är en framgång faktiskt. Det är en mycket tuff grupp. Jag hoppas att det går väldigt, väldigt bra. Att de kan gå långt. Men som sagt, det krävs mycket om att alla ska vara i form. Att försvarsspelet stämmer till punkt och pricka. Så det är mycket, men jag hoppas. Jag hoppas de går vidare från gruppen och sen så tror jag tyvärr att det stopp där, men hoppas de går vidare från gruppen. Har du något annat lag som du tycker om liksom i turneringen, förutom Sverige då? Ja, det är ju Portugal då. Men sen, jag tror Ryssland kan bli farliga i år också. De vill gärna visa, de vill visa mycket i år. Så jag tror att Ryssland blir farliga också. Då är det Portugal, för jag tycker att de spelar den typ av fotboll som jag tycker om att titta på. Då är det Portugal. Oj. Ja, jag gillar Portugal faktiskt. Hur kommer det sig? Ja, för det kommer sig. Jag tycker faktiskt att de har väldigt fina matchtröjor. Så det är därför. Cristiano Ronaldo. Vad ska man säga? En av världens bästa fotbollsspelare. Har du något annat lag än Sverige som du känner lite starkare för? Nej. Nej. Vad fan kan vi inte göra här? Jukka, ska inte göra dig.